Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaks till en video här på min YouTube-kanal. Och välkomna till en helt ny serie här på kanalen. Det var länge sedan jag gjorde en serie nu, men jag tror att den här kan bli riktigt rolig. Vi har ju den hemliga gästen med oss här. Tjena. Och vi är faktiskt riktigt taggade, vi har klurat länge på det. Det vore kul att komma igång med någon serie, och nu tror jag vi har kommit på ett bra koncept som vi just nu kallar för Handicap FIFA. Ni får kommentera sen om ni har något bättre förslag, men det är det kommer vara. För det kommer vara som så att i varje avsnitt av den här serien kommer du och jag att mötas. Och då, eftersom att jag brukar spela mer FIFA än vad du gör, du har ju liksom inte det spelet och spelar inte det, därför ska jag få ett handicap i varje video. Och i dagens video, i det första avsnittet här, så kommer handicapet vara att för varje match som jag lyckas vinna mot dig, så får du börja med ett mer mål. Så i den första matchen kommer det vara helt vanlig match, 0-0 kommer det stå från början. Och om jag då vinner den, så kommer du få börja med 1-0 i nästa match. Och så blir det svårare och svårare. Så får vi se hur, om jag ens är något vidare på FIFA, och hur bra du kan hålla dina ledningar helt enkelt. Och då kanske ni undrar, är det något straff då för den hemliga gästen om han förlorar? Och ja, det är det faktiskt. För vad kommer hända då med alla de här förlusterna? Nej, men så här. Jag älskar ju sushi. Och Gunnar tycker väl det är helt okej. Okay. Tanken är ju att vi ska gå och beställa sushi emellan det här. Och sen så för varje förlust som jag förlorar. Ja, exakt. Så kommer Gunnar få ta en sushibit av mig. Så att vi får se om det slutar med att jag inte får någon sushi alls, eller om jag får allt. Det kommer komma flera avsnitt av den här serien. Om ni tycker att det låter som en rolig idé, så får ni gärna ta och lämna en tumme upp redan nu. Jag tycker vi satsar på 150 likes. Då blir vi väldigt taggade på att fortsätta med den här serien. Och prenumerera gärna, för nu är vi väldigt nära 22 000 prenumeranter. Men vi är ju inne här på FC25. Vi ser, vi har ju två controllers. Det vi satsat i nu var bara för att vi ska kunna mötas. Så alltså jag har köpt en ny controller, och jag tycker vi klickar redo där exakt. Och vilket lag tänkte du ta här då? Nej, men det blir nog rätt enkelt val. Det blir ju mitt kära Liverpool. Det blir det, ja, alltså jag tänker, jag kör lite på samma tema då med Premier League. Jag har ju egentligen inget riktigt favoritlag i Premier League. Jag har sagt lite Chelsea förut, men egentligen bryr jag mig inte så mycket om hur det går i Premier League. Men jag tänker att jag börjar med Manchester City. De är ju bra, faktiskt. Så ja, de testar vi, och så får vi se om jag vinner en match. Då testar jag något annat Premier League-lag. Men du håller nog fast vid Liverpool i alla fall, om jag känner dig rätt. Det blir nog Liverpool hela vägen. Jag har ju till och med tröjan här. Just det, kolla där, ja, Firmino. Ja. Mm. Ja, det är första gången vi möter varandra. Vi har lirat några matcher med varandra faktiskt, men aldrig mot varandra. Så att det blir lite träning inför alla för Champions-matcher så där. Får jag se om jag löser det. Jag har ju ingen aning om hur du spelar. Men det kanske inte du själv vet heller. Jag vet inte ens jag själv vet. Nej. Jag vet att du kör den här dragningen, alltså den här roulette-grejen. Det där kör du ofta. Just det, exakt. Ja, men den är Sobo. Skön. Ja, det kommer ju bli mycket anfall för mig hela videon. Jag måste ju framåt. Sen om jag ligger under också. Nu ska vi se då. Där kommer jag ingen vart. Alltså, Rodri. Bra. Ja, det var fan. Det var väl tajmat. Jag kan ju göra sånt här. Shit, alltså vad gör försvaret där? Det var. Jävlar, vilken Salah, han ville för långt. Verkligen. Fan, det var 37. Är så pass. Nej. Ja, det är ett BS-mål som inleder här. Tråkigt, men de tar vi också. Så är det. Åh, nej, och så är inte offside. Nej, faktiskt inte. Oj. Wow! Jag tror det. Ja, där funkar inte utrustningen riktigt. Det är alltså, då Kyan. Oj, ja, Trent har det lite tufft där ute. Ja, nej, men ni kan ju gissa hur många timmar har jag på FIFA. Jag tror man kan räkna det med en hand. Ja, jo, det är inte konstigt att det blir så här. Det är mer, det är press på mig bara. Du, det är helt... Ja, man kan inte förvänta sig så mycket. Och Håland... Det är ju helt. Ja. Vet du, fan nu. Oj, oj. Det här är så vidrigt. Oj, oj, oj. Det är ingen triviala. Det är osportsligt. Lite vidrigt. Okej, okay. Men ett skott här vill vi ju se från Liverpool. Det där är superbra, det är orimligt.
Oh! Är det? Oh! Jädrar. Vilken wobblande boll det var. Alltså hans jo. Oh, vad är det med ribban och mig? Alltså, vi är bästa polare idag, jag vet inte. Nu. Oj, oj, oj. Oj, what? Nej, vänta nu. Och så, bara för att ja, va, oh. Nej, men nej, jag trodde. Jädrar du. Nu. Nej, men vänta, man är helt borta ju. Mm, du, play from the back liksom. Nej, det är där snart. Ja. Mm. Oj, vänta, nej, är det måste, rage quit? Nej, vem är det som är för dålig? Jo. Ja, jäklar ja. Men man kan ju också säga att du har ett litet handikapp. För du ser ju inte att piss i den där masken eller. Det är ju det. Kan det bli en liten bang här i slutet? Oh, kanske en kontring. Oj, jäklar. Så. Oj, nej men. De här himla ramträffarna. Så det är. Ja. Oj, jäklar. Ja, första matchen. Hur kändes det? Nej, men det var aldrig tråkigt. Aldrig. Det är väl alltid tråkigt att förlora. Men ja, det var väl ganska väntat liksom. Ja, och just för videons skull var det väl ändå bra. Det hade varit lite segt om du hade hela konceptet varit lite failat om du vann direkt. Men 6-0, vi hoppar in i match nummer två. Men vi hoppar in i match två, så syns vi. Nice, fan du tar lite initiativ här. Okej, så nu kommer det gå till som så att jag börjar med att trycka in bollen i eget mål här. Salah tar åt säran. Vilket svin. Man måste ju kunna någon meta. Men nu fisar man. Oj, vänta. Alltså det där är faktiskt helt sjukt. Jag hade aldrig kunnat göra det där alltså. Det var helt perfekt i det läget också. Helt otroligt. Nej men vänta nu. Nej, jag tror det är inte rätt ju för det där. Det är bara Saka som vill ligga lite. Nej men. Oh, wow, okay. Här spelar vi ut oss i pressen. Bra, Gravenberg! Ja, där kommer kvitteringen. Det är min favorit, det är Gabbe Jesus alltså. Men, fan, den här videon kommer ju evig. Jag ser den ju. Jesus Christ, jag ska spela ett annat spel. Nej. Har du skippat långbollarna nu? Nej, men jag vet inte riktigt. Du har tappat. Jag typ, det känns som att jag har bytt knapp. Att min glidtackling-knapp på cirkel. För att, det är det de gör. Man vill ju gärna veta hur du gjorde den där finten. Kan du inte göra den igen? Men Jota, snälla. Det väntar jag spänt på. Ja, det gör det va? Då kommer ju, men jag fan, kommer ju dö. Säger du några meter bort liksom. Oj, nej. Men riktigt, jag tror fan, kan jag bara kolla fram. Ja. Nej, kolla. Nej. Jag sa ju det. Alternativ, men vänta, vad fan blir skillnaden då egentligen? Det var därför jag slängde mig, för jag kör ju den här cirkeln, det är ju såhär body. Så. Ja, exakt. Men då var slängblåsen liksom. Som pajasen, så att jag märkte det. Ja, shit alltså. Nej, nu blir det tufft för mig då när du har, när du är med i matchen fan, igen. Verkligen. Jag ser den här bara, det är ju fara. Vi ser Gampe då, vad gör han då? Ja. Det där är inte Gabbe. Nej, men jag tänkte slå inlägg till Gabbe egentligen, men han ville inte riktigt vara med. Så att det blev skott och det blev Trossard med sitt första mål här. Ja. Och jävlar. Nej. Nej, men damn. Det är där du Saka. Okej. Okay. Aj, aj, aj. Nej, men om jag vinner. Oj, nej men du är Allison. Men nej men exakt, alltså sushibitarna försvinner ju för dig här nu. Det måste ju kännas fruktansvärt faktiskt. Ja, det blir väl en hem på det här stället. Nej, dags för att köra mitt spel. Ja, du gillar ju Rocket League där helt enkelt. Kommentera, är ni intresserade av Rocket League? Kommentera också vilken rank ni är i. Så kan du. Just det, kan du se. Och vilken rank tycker ni är. Alltså när ska man klassa sig som bra? Det är lite kul att veta. Ja, väldigt mycket snack där. Ja. Mycket sol. Aj, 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 aj. Oj, oj, oj. Trossard, alltså. Jag tänker det. Oj, nämen. Nej! Inte ens den fick du. Alltså. Jag vet att du kommer vika in. Men, det där tycker jag är så fruktansvärt dåligt. Hur kan Konaté gå bort? Kör? Nej, och så kör han den också. Aj, aj, aj.
Okej. Vad gör han? Alltså, har han blivit så? Så jävla synd. Och jag får fortsätta. Och jag blir helt mördad alltså. Saliva. Alltså, han vill inte just ha mig. Nej, det vill han verkligen inte. Jag fick rätt kost. Oh, shit. Du kommer ju spela in det, jag vet. Oh, trivela. Så det tycker du är äckligt alltså? Hela ditt koncept tycker jag. Hela spelstilen. Ja, alltså, du, jag är vidrig. Alltså. Du är så kört, känner du. Vad hade du, 2 timmar på Rocket League? Alltså, det... Ja, exakt. Nej, jag har inget minne av de timmarna, men jag har 2 timmar där ändå. Nu då? Woohoo! Visst, det är svårt för att nu gjorde jag ännu sämre prestationer för det. Just det. Och om det fortsätter så här, ja, vad blir det? 7 liksom. Det är 7 sushibitar som ryker alltså. Skott på mål. Ja, det är... Vänta, nu hade du... Blev det 2 skott på mål nu den här matchen? Eller nej, vart det 1 kanske? Det var 1. Ja, det var... Ja, som målsättning varje. Ja. Okej, men vi hoppar in i match nummer 3. Jag kommer vara Chelsea, du kör på Liverpool. Och nu kommer faktiskt jag börja med 3-0. Vi märkte ju att det gick ju ganska snabbt ut för där. Så får vi se om det kan göra saken lättare här för Liverpool FC. Nej, det här är trötta spelare. Så jag vet inte, Nkunku. Han får liksom ingen riktig konstig uppställning här nu, men jag orkar inte hålla på faktiskt. Den där arenan har jag varit på faktiskt, men inte sett någon match. Det var bara rundtur, så mäktigt skulle vi inte ha det. Men då blir det 3 självmål. Med Sala igen. Men jag tror faktiskt det här kan bli det. Ja, jag tror det här kan bli lite skakigt nu faktiskt. För jag tror det känns det som att Chelseas laguppställning är svagare. Och Sala är väldigt glad idag också. Så att, ja. Sala möter ju sitt gamla lag. Nej, men ta bollen, alltså. Ja, shit, när Chelsea var ganska värdelösa, men vad fan, nu är det bara att köra. Enzo Fernandez! Jackson ska, eller Jackson mot den här matchen då. Jackson hat-trick incoming. Ja. Nej, det är offside. Yes. Men åh, vad tragiskt. Han var offside hela tiden. Jag är som Ioannis Pittas just nu. Han står offside hela tiden. Han vet inte att offside är. Nej, han gör inte det, va? Nej, jag tror de ska gå i någon sån lektion. Det är Nunez och Pittas. Vilken jäkla duo. Kallas det mot sin landsman. Men vänta. Oh my god. Aj. Oh. Fan, det klappar jag igenom. Nej, jag gillar inte Chelsea. Direkt. Men vad sopigt. Nej, katastrofhalvlek från mig då. Det är mycket arbete som behöver göras i den andra halvleken här faktiskt. Jag funderar ju om jag kanske skulle typ byta formation, för jag tycker det här funkar ju faktiskt inte alls. Vet du vad som är sjukt? Nej. Det är för att stå 1. I know. Det här är ju AIDS och ändra taktiken. Jag fattar inte varför man har gjort det här så mycket svårare. Nej, jag får bara fighta. Jag får bara köra med den här himla formationen. Sancho! Oj, Sancho. Alltså, det... Ja, där. Det är som av. Alltså, auran direkt när du ska göra mål, helt ärligt. Så jädra... Ah, vad är det här för någon spelare? Han skjuter... Ah, vilken soppa. Alltså, men... Va, jo, alltså, de är ju sämst, Chelsea, bara. Nej, men kolla bara. Vad mer ska jag göra? Jag vet inte. Den sitter ju alltid bort det där. Det ska du bara göra liksom. Yes, är det Jackson faktiskt? Det är Jackson. Jamen. Kom nu inte hålla! Jag
blir rätt dramatiskt nu. Nej. Nej, men det är ju så fult avslut också. Nej, det där var en drålig insats faktiskt. Men ja, vad ska man göra? Chelsea, de missade mycket lägen och jag missade mycket lägen. Och ja, du gjorde ju faktiskt mål också, så det försvårar ju saken. Ja, alltså det blev ju 3-1. Så det var min bästa insats tekniskt sett. Alltså, som... Precis, verkligen. Yes, ja, men nu sitter vi här och vi har ju beställt lite sushi som sagt. Och det ska bli väldigt gott, men... Gunnar vann ju faktiskt två matcher, så det blir ju att han får ta två stycken av mina bitar då. Ja, men det som är lite kul är att Gunnar är ju lite noob på det här, så att vi får se hur det här går. Men exakt, ja. Nej, exakt, alltså jag brukar aldrig äta sushi, jag kan inte minnas senaste gången. Jag har gjort det någon gång så där, men då har jag bara ätit med vanliga bestick för att jag orkar inte hålla på och lära mig nya grejer. Men jag tar den här, fan den här måste jag nog ta med sked, för det här kommer bli en disaster annars jag ska flytta över den här. Kan inte gå sönder redan då. Så det är en sån rackare. Och sen avokado, det är min grej. Med skeden igen. Ja, med skeden. Men nu vill vi och nu se. Blir det smaktest då. Pinnarna. Och då pinnarna åker fram. Och som man ska göra. Man ska hålla lite upp så liksom så. Och sen är det bara greppa tag i skiten så. Man kör. Fan, ser bra ut. Ja, vanligtvis brukar man stoppa in hela på direkt. Ja, men man var sjukt hungrig nu faktiskt. Och sen, extra detaljen får vi filma ner här. Kör man ner den här, jag kan köra med det hållet kanske nu. Så. Och sen får det droppa över hela. Fuck. Tror jag klarar det? Ja. Nej! Ja. Fallen soldier. Ja, men fina grejer. Men nu ska vi njuta av det här helt enkelt. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Hoppas ni tycker det var kul med lite annat än bara Ultimate Team. Det tyckte vi i alla fall faktiskt att, att göra något lite annorlunda. Och testa att möta varandra, det vi aldrig gjort innan. Så att lämna like och prenumerera om ni har gillat det ni har sett. Och en kommentar, det är alltid kul att läsa faktiskt. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra tills dess. Så, shout out.